Okej, nu är jag tillbaka, lite rosslig halsen, lite luftrörskatarr, men vad spelar det för roll när man bara vill göra roliga saker i livet, till exempel prata med er. Nu har vi kommit in i december månad och då är det massa roliga grejer på gång. Typ bränna pengar, och fan vad mycket grejer det är. Åh, jösses, jag vill sova hela december egentligen. Men vad gör man inte för sina underbara tittare? Att jag normalt sett brukar vara väldigt, väldigt trevlig och väldigt artikulär när jag pratar. Och det framhäver min feminina sida. Men vad är det inte att vara riktigt jävla man om man inte kan vara riktigt underbart trevlig? Så att jag åkte iväg och köpte baksnus, jajamän, och jag kan gå in i min kära karakars sida också. Så att med det så säger jag bara: Hörni, ska ni få följa med mig ut i vildmarken och bli man? Häng med! On your marks, get set, ready, go. Let's get them up again. Let it spark, I'm sick of it flows. Let's set another trend. Nej men så där, hej då, ja. Nu har jag tagit på mig mina kamouflagekläder. Nu jävlar ska jag gå ut i skogen och hugga mig julgran. Jajamän, jajamän. Det är så det åker, vet du. Nu jävlar åker vi. Nej men tjenare du! Tjenare du! Tjenare du! Tjenare. Nära, vet du. Ja men ska vi mäna upp mig idag? Ja, vi ska elda och grilla körv och grejer. Vi ska elda och grilla körv och grejer idag. Hugga oss i granen eller kanske vi gör något värre med granen. Vi skjuter oss i en gran. Ska vi skjuta oss i gran? Ja men det gör vi väl, va? Ja, vi gör. Jajamän! Hur är det med snygg Anders då? Är det bra? Ja men det är bra, vet du. Är det bra med snygg Vega? Ja, ja. Visst. Ja. Hur är du själv då? Jo men det är bra, tack som frågar. Jag kan ställa mig så här. Ja. Jo men det är bra. Hej Vega. Du, jag tänkte, det är ju så här politiskt korrekt att ha med utlänningar. Ja. Eller ja, ha med våra nysvenska vänner. Ja. Vi tänkte vi ska ta med en stadsunge ut i skogen idag, så att vi har fått kontakt med en god vän till oss. Han heter Martin. Ja. Han är vår, vi ska säga att det blir en exotisk granjakt idag. Ja. Ja. Och kanske grilla en korv eller två. Ja men det är klart vi ska göra. Jajamän, jajamän. Här är skogen. Ha? Nu ska vi be oss ut i vildmarken. Yes! Ja, du såg trött ut, Vega. Vad säger du, Anders? Snart kommer han, vår exotiske vän. Ja, vi får väl hoppas det. Ja, det har ju tagit sin tid, kan man säga. Man kan väl säga som så här att vi har ju suttit där och väntat nu bra länge. Klockan är 12:20. Han är riktigt jävla stadsunge, han. Ja, men det är så att man kunde tro att han fick körkort i flingpaketet. Ja, och han liksom är uppvuxen i miljonprogrammet då, kan vi säga. Ja. Rud. Ja. Alltså represent Rud, ingen skitsnack om Rud, absolut nej, inte. Nej, nej. Men born and raised Rud Karlstad. Rud, vet du, det är de hårda grabbarna som kommer därifrån. Ja, det kan man säga. Men ja, du vet, det här med skog och mark, det kan han inte. Så att vi tänkte att han skulle få smälla av en salva sen med bussan också. Så han får känna sig riktigt jävla carry han med. Självklart, hagelbussa, den har man alltid med sig när man åker till skogen. Ja, precis. Och jag skulle vilja säga att det är rejäl jävla baksnus. Du snusar ju inte. Nej. Men du är ju tyvärr snygg. Han har ju allt du ser på när han är snygg som fan. Snygg Anders, vet du. Kolla på hashtag snygganders 2017, för det är bara hans egna. Ja, men titta här. Nu kommer Martin. Nej, men då ska vi gå ut och kolla. Äntligen. Ja, kör fin bil och grejer då, vet du. Nej, men tjenare du! Hej! Oh, jävlar! Oh, jag blir rädd! It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh! Vem fan är du? Ska du med ut i skogen? Ja. Ja. Eller? Det här är alltså min och Anders vän Martin. Full the card. Jag är kränkt. Han är kränkt. Men nu ska han få skjuta. Hur känns det? Känns det bra? Det känns otroligt bra. Ska vi skjuta oss i gran? Jag går till min bil, ja. Tar du ut täten? Jag tar täten. Du åker sist. Har jag något val? Nej, bra. Ja, jag är blott en man, en av många andra, svag till min natur. Vanlig skröplig man, ränderna går aldrig ut.
ska vi se gott för. Jävlar, ska vi se om vi kan skjuta oss i fucking jävla granjävla. Ja, men här är ju en fin spretig julgran. Ja. Ja, men då har jag väl hittat en granjävel, eller vad säger du? Ja, den var fin. Ja, men den är skitfin. Nu jävlar ska det skjutas. Men vi får inte glömma bort. Vi ska snusa först. Här, Anders. Så kommer han. Nu tar vi över kameran här, då. Ser du mig? Vi ser dig. Det är så jag gör. Du vet, baken är riktigt och ordentligt. Den trycker inte ens till. Livern. Vitvalde! Ja, då skjuter vi oss i gran då. Kan ju det fan på. De som inte vill att det smäller, de får hålla fingrar i öra. Ja. Martin. Hörselskydd, det ska en egentligen ha. Men det är inte så noga för vissa, ja. Jävlar vad det smäller. Jävlar! Timber! Så där är det en djur! Det ska vara en rejäl jävla man! Så där, då har de andra gått tillbaka till bilen och... Ja, här är ju resultatet av en rejäl jävla skytt. Ranjävel. Från skogen. Så släpper den den vidare. Jajamän. Gandalf. Hej! Jag har fått sällskap av Gandalf också. Det här med djur. Djur och natur och jakt. Och friskvård, det är så vi jobbar. Släper den där jävla granjävel tillbaka. Jajamän. Du vet, det blir så bra. Ja jävla vad fint. Det är kär det. Det är kärtag det. Genom stock och sten och... Ja jävla, jag känner mig så jävla manlig. Snus det hela mun. Ja, men grabbar! Då kommer jag med graden! Ska vi grilla korv nu, eller? Ja, det är högt. Åh, ingen jävla kol, va? Täljer oss en pinne, gör vi! Det är bytet! Hur känns det? Ja, jag vet inte vad fan jag gör här. Ute i skogen. Inte mitt ställe detta. Det är precis som vi sa. Man kan säga som så här. Skitiga grejer då. Ja, du är produktplacerad. Produktplacerad. Pull the card. Ja, men det är väl klart vi ska... Vad roligt jag var. Anders, gå inte undan och skratt nu. Alla ska vi ha med en exotisk vän. Ja, alla har vi en sån. Råkar jag vara en person? Nej, vi ska ta och grilla korv nu. Det ska vi göra. Så där, då har vi gjort i ordning lite eld och så då. Jajamän, Martin. Ja. Här ska du få. Nu jävlar ska han få jävstadsången. Han ska få greja han. Här, kniv. Ska du tälja en grillpinne? Ska jag tälja en? Va? Ska du till grilla korv? Grill? Jag har med Subway, ja. Nej, det har du inte. Ja. Anders, vi grillar korv. Ja, det gör vi. Gammel hedlig morakniv och grejer då, vet du. Fan, vad fint. Gjorde du precis. Du? Ställde du dig och pissa här på min gran? Gandalf. Gandalf, hallå. Hoho. Nej, korv ska du inte ha. Och hundjäveln pissar på min granjävel. Men vet du varför? Nej. För att när man bor i stan, då har man plastgran. Jaha. Det har jag också. Ja, du ser. Är du på grillpinne nummer 3 nu? På Klass Olsson. Ja, vi får väl skjuta en granjävel till i värsta fall. Vad mysigt vi har, pojkar. Väldigt mysigt det. Grillar korv i skogen och grejer. Snygg, Anders. Jävla snygg du är, Anders. Snygg Martin också. Ja, jag tvingar på han en korv. Du vet, men du kan äta kött och så, eller? Vad fan menar du? Vad fan säger du? Ja, men man vet aldrig. Vi ska inte dra alla över det. Nej, absolut inte. Nej. Döm aldrig boken för omslaget, som vi så ofta säger. Så, ja. Jag är en allätare. Det är lite immigt.
kan man säga. Ja, men det är rökigt. Men det är tur att han har Subway ifall det hade varit så att han inte kunde äta korven. Ja, precis. För Subway, det går alltid hem. Speciellt när man bor i stan. Ja, är det halalslaktat Subway? Alltså, det är sånt här jag får stå ut med. Ja, precis. Ja, exakt. Ja, jag lägger in en sån här peep-blur. Nej! Då man grillar sig en korvjävel. Den, alltså jävla vilken jävla bra fokus det är på den här kameran, måste jag säga. Nöt. Vi grillar korv nu då, tackar. Ja, bakom mig här så ser ni nu när Martin har testat och skjuter lite under uppsiktsskjutning då. Dimman ligger tät. Jajamän, det så vi jobbar, det kör det. Spötter ut snusen och drar vidare i livet. Vi hörs nästa torsdag då. Hej då!